Då kör vi igång. Välkomna hit allihop. Jag heter Mikael Karlsson, ordförande i Naturskyddsföreningen. Jag kommer leda den här övningen 2 timmar framåt, där vi har stora nöjet och äran att ha jordbruks- och fiske- och landsbygdsministern här, Eskil Erlandsson, och Åsa Romson, språkrör i Miljöpartiet, som kommer vara i den första panelen. Efter den så tar vi en lunchmacka och sen har vi ytterligare en panel den kommer introducera senare. Men innan vi kör igång med allt det här så ska vi presentera den studie som vi har gjort tillsammans med Swedwatch. Vet du vad din middag åt till frukost, som handlar om fisket efter foder, som handlar om fiskmjöl och hur den produktionen går till, vilka effekter och konsekvenser den får. Vi sänder också ut det här över nätet så att alla ni som tittar där är också välkomna. Det kommer finnas möjlighet att ställa frågor. För se i mån av tid i den första panelen, men definitivt i den andra panelen. Då är det viktigt att alla använder mikrofon så att det ni säger också går ut och dokumenteras. Jag säger inte så mycket mer nu, utan återkommer sen i diskussionen eller debatten som vi ska ha. Nu kör vi igång med filmen. Vad åt din middagsfisk till middag? Den här trålaren fiskar illegalt i en nationalpark utanför Thailands östkust. Den har just fångat mer än 50 fiskarter tillsammans med sjöstjärnor, sjöhästar och unga havsormar. Merparten av fångsten ska inte bli mat åt människor, utan kommer istället användas som foder till odlade jätteräkor. Räkor som kommer säljas i affärer och på restauranger runt om i Sverige. Swedwatch besökte Thailand för att undersöka kopplingen mellan vår växande konsumtion av jätteräkor och utfiskningen av haven i Sydostasien. Vattenbruken marknadsförs som en hållbar lösning på problemen med utfiskning av haven. Men odlade rovfiskar och jätteräkor behöver fisk som föda. Och dessa så kallade skräpfiskar tas upp ur haven runt Sydostasien med förödande effekter. Dessa små eller oätliga fiskar tas upp av trålare med finmaskiga nät, förvaras i lastrummen flera dagar eller veckor innan de slutligen lastas av, halvruttna och illaluktande. Lastbil efter lastbil kör den ruttnande fisken från båtarna till fiskmjölsfabrikerna där de mals, tvättas och kokas ihop till fiskmjöl. I lasten hittas inte bara småfiskar utan också unga och rödlistade hajar som fångas för att malas till fiskmjöl. Dessa tropiska fiskar används som ett billigt och proteinrikt foder till Thailands växande räkindustri, världens största räkexportör och en stor leverantör av jätteräkor till bland annat Sverige. Men hur påverkar fisket livet i haven? ไม่ว่าจะเป็นสปอนฟองน้ำพวกสัตว์พื้นน้ำพวกปลาดงปลาดาวปริงทะเลมันอยู่พื้นทั้งหมดเลยแล้วถ้าเป็นอวนลากมันลากถ้าเป็นบอททอมพรอนนะตอนนี้มาดูในส่วนของปลาเป็ดประมาณ 50% ตรงนี้เนี่ยนะประมาณครึ่งนึงก็จะเป็นกลุ่มปลาที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจแต่มันยังมีขนาดเล็กถ้าปล่อยให้โตไปกว่านี้เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของปลาที่บริโภคตรงได้โดยมนุษย์เนี่ยนะคะยันตรงนั้นก็คือส่วนที่เราสูญเสีย เหมือนกันนะคะในเชิงของคนไทยเองแล้วก็สูญเสียตรงนั้นส่วนตัวนี้ก็มันก็ใหญ่มีตัวคือถึงเกือบกิโลแหละปูม้านี่ก็ต้องมีตัวเป็นครึ่งกิโลส่วนหมึกมีก็ตัวใหญ่นี่ก็ใหญ่ขึ้น
De småskaliga fiskesamhällena är några av förlorarna när deras fångster av ätbar fisk minskar stadigt. ตอนนี้ชาวประมงพื้นบ้านที่ว่าเจอปัญหาหนักกว่าเพื่อนคือปัญหาเกี่ยวกับการจับสัตว์น้ำโดยที่ไม่จำกัดขนาดของปลาฉะนั้นพวกกวนตาถีพวกเนี้ยแต่ว่าปูก็จะเป็นปูใหญ่ปลาก็จะเป็นปลาใหญ่ๆพวกตาถีปลาเล็กปลากงปลาไก่ปลาโลห้าบาท10 บาทคือเราจะไม่เน้นหากันโดยความเป็นจริงนะครับทีนี้พอว่าปลาเล็กถูกทำลายปลาใหญ่มันก็ไม่มีอาหารใช่ไหมเกิดวงจรชีวิตภายในทะเลเนี่ยถึงจะส่งผลให้กับชาวบ้าน ที่เป็นทำงานเกี่ยวกับประมงพื้นบ้านอยู่ถ้าทำให้ทรัพยากรลดลงอย่างรวดเร็วจากวันลากบ้างจริงแล้วในเขต 3,000 เมตรที่ว่าตามกฎหมายที่ประกาศออกมานะครับห้ามทำการประมงพาณิชย์ในเขต 3,000 เมตรเนี่ยใช่ไหมทีนี้ตรงเนี้ยมันเป็นแค่กฎหมายแต่ว่ามันไม่มีการดำเนินงานแบบจริงๆแบบมีก็ได้มีตำรวจมีอะไรมีตำรวจมีอะไรมาคอยดูแลด้วยมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลแบบชัดเจนนะก็เลยส่งผลว่าประมงพาณิชย์เนี่ยจะลุกล้ำเข้ามาในเขตนี้บ่อยแล้วก็จะส่งผลโดยตรงกับเรือประมงพื้นบ้าน Förespråkare för handeln säger att bifångsten av skräpfisk är oavsiktlig. Men experter i Thailand säger tvärtom. Att inkomsterna från skräpfisk är nödvändiga för att täcka kostnader för bränsle och besättning. Det är inte bara redskapen och fiskemetoderna som är kontroversiella. Med dold kamera intervjuades ägaren till en fiskmjölsfabrik i Ranong. Hon berättade att många fiskare som säljer till hennes fabrik fiskar i burmesiska vatten under avtal med militärjuntan i Burma. Because Burma have many fish because in Thailand Hennes fabrik säljer fiskmjöl till företaget Charoen Pokpan, vilka i sin tur tillverkar mycket av det fiskfoder som används för att föda upp jätteräkor som säljs till europeiska konsumenter. På grund av minskade fångster i Thailands vatten har de thailändska trålarna börjat röra sig längre bort för att fiska, ofta illegalt, i andra länders vatten. Dessa moderna pirater använder destruktiva fiskemetoder i vattnen runt hela Asien, från Indonesien till Bangladesh, och hovar upp skräpfisk i jakten på mer dyrbara arter. De exploaterar även arbetskraften på båtarna, ofta illegala migrantarbetare. Vi talade med migrantarbetare från Burma om livet på de thailändska trålarna. De bad oss att inte avslöja deras identiteter. Jag tänkte på att vi har jobbat man går jag ser att det är tänkt livet. Det är att jag har fått gav på. I Amerika har jag inte gjort något. Jag har fått gav på. เขาคำสั่งเขานี่อันตรายมากแล้วก็เขาให้กินก็ไก่กินเขาให้เลี้ยก็เลี้ยใครให้นอนก็นอนอะไรเนี่ยเขาให้เต็งตันทีบางทีก็มันกดแบกกบแบนะก็เราก็เต็งตันทีใครก็ไม่ได้นี่อะไรก็มันก็ไม่ได้เถียงกันไม่ได้ต้องลุกขึ้นทำงานตันทีเลยตอนนั้นก็เข้าที่ว่าที่อะไรตะคินอะไรตะดูเล็กลิดอะไรลิดทำเชี่ยอะไรทำวังลิดมีตะรุตะรุแบบนี้แบบนั้นมันตีแล้วก็สกินมันอยู่ที่ติดกันหัวหน้ามันก็ยิงแบบนี้ยิงไปด้วยนะยิงไปหัวฉีกไปแบบนี้3-4 ครั้งอะไรแบบนี้ก็เจก็เราก็ไม่กล้าหนีไปก็ไม่ได้ไม่ผลหนีไปก็มันติดต่ออยู่ประจำอะไรแบบนี้บางคนก็มันกระโดดอะไรให้ไปก็มีบ้าง Vattenbruken marknadsförs som en lösning på utfiskningen. Men studien i Thailand visar att räkodlingarna indirekt driver på överfiske, utarmning av ekosystem och illegalt fiske i Sydostasien.
havsormar, sjöstjärnor, unga hajar och utnyttjade arbetare på båtarna. Är det inte dags för dig att fråga vad dina räkor är uppfödda på? Säg nej till jätteräkor. Ska du tända lite kanske? Oj, den här lossnat. Ska se. Så. Ja. Mitt namn är Kajsa Garpe. Jag arbetar på Naturskyddsföreningen som sakkunnig för tropiska marina ekosystem och fiske. Och jag ska försöka ge den här filmen lite ett ramverk utifrån hur vi arbetar och hur vi ser de här problemen. Och det är väldigt roligt. Vi är här idag väldigt många olika aktörer från olika branscher. Och dessutom har vi politiker med oss. Men vi är återförsäljare, vi är livsmedelsbutiker, restauranger, matkreatörer och liknande. Så att jag hoppas att vi ska kunna både få en djupare förståelse för problembilden, men också diskutera vägar framåt och hur vi ska undvika att den här typen av processer finns med i produkter som vi konsumerar och att det överhuvudtaget försiggår. Det här är en ganska allvarlig, eller en väldigt allvarlig film om ett väldigt allvarligt problem. Det har inte undgått någon, kan jag tänka mig, att vi har ett stort problem med våra hav. Vi har rovfisket, bestånd som försvinner, vi har mångfald som reduceras, vi har bottnar som dör och förstörs, inte minst av destruktiva metoder. Och det finns många som varnar för att vi så småningom kommer att få se stora systemskiften av väldigt oönskat slag. Att vi kanske istället för stora fiskbestånd kommer att ha massor av maneter bara. Och det är kanske inte så roligt att äta, tillaga eller köpa eller sälja. Naturskyddsföreningen och alla vi som arbetar med havsfrågor och fisk har naturligtvis en jätteutmaning med denna kris vi har i havet. Och Naturskyddsföreningen arbetar både i Sverige, vi arbetar med EU-frågor och vi arbetar också globalt. Och jag representerar då Naturskyddsföreningens globala marina program som har just för avsikt att, så att säga, skydda och se till att ekosystemtjänster och resurser i syd, framförallt i fattiga länder, brukas på ett hållbart sätt för framtida generationers skull. Och där en av de frågor som vi har jobbat mycket med är EUs fiskeripolitik och hur den ska kunna bidra till ett hållbart fiske. Det har den inte alltid gjort. Men nu har vi ju en möjlighet genom en reform här av fiskeripolitiken. Jag och Mikael var nere strax före jul och pratade om de här frågorna med representanter för hela Afrika i Senegal. Och då pratade vi inte minst om det här med fiskeavtal. Vi släppte den här rapporten 2009, ett skepp kommer lastat, som handlar just om EUs fiskeriavtal med Afrika. Men vi arbetar också mer med resursfrågor. Vi vet att fortfarande idag så är hunger och bristande resurser, bristande näringsintag hos väldigt många människor i världen fortfarande ett stort problem. Och då är det naturligtvis oerhört viktigt att vi inte konsumerar genom vår konsumtion och även vår politik skapar, liksom motverkar den möjligheten för andra människor att få mat och äventyra deras matsäkerhet. Och det är naturligtvis helt oacceptabelt att vi konsumerar fisk och skaldjur som produceras med negativa konsekvenser i syd här. Det tror jag vi alla är överens om. Ni kanske har sett I grumliga vatten som vi släppte i höstas som handlar om baksidan med räkodlingar. Den har ju lanserats ganska hårt via vår Facebook-sajt Antiskamp där ni kan lära er det mesta om jätteräkor och hoppa in i diskussionen om man vill. Men nu har vi alltså en ny rapport. Vet du vad din middag åt till frukost? Den har vi tagit fram i samarbete med Swedwatch. Och den knyter lite ihop situationen i havet med räkorna, med fiskodling, med resursfrågan. Och det här känns som ett väldigt aktuellt problem. Jag tror att vi är många som kanske köper fisk eller har köpt fisk och köper just odlad fisk med tanke på att vi kanske avlastar trycket i havet, så att säga, trycket på havsresurserna. Och så vill man ju ofta förmedla det här med vattenbruk, att det faktiskt är någonting som avlastar trycket på fiskeresurserna. Och riktigt så enkelt är det ju inte. Det finns väldigt mycket bra vattenbruk som kan ha stor potential att drivas hållbart. Odling av framförallt mindre foderkrävande arter, av fiskar som är vegetarianer, av musslor och filtrerare som faktiskt gör
naturen och havet en tjänst. Men så finns det en odling av rovfisk som är problematisk. Och rovätande djur som räker till exempel. Den är problematisk. Det är en akilleshäl med all intensiv och semi-intensiv odling av foderkrävande arter. Just det här med fodret. Och här kanske ni kommer ihåg, här är trålaren. Det här är en nationalpark. Den trålar rätt över korallrev. Dundrar den över, den tar upp allt i sin väg. Ni såg fiskarna som var så här, som egentligen skulle kunna bli så här. Och kunna ätas av befolkningen. Vi har kanske inte ett akut hungerproblem i Thailand, men vi har definitivt inte någon större rikedom i de här kustsamhällena. Och dessutom så utarmar man en resurs som de själva skulle kunna fiska, de småskaliga fiskarna. Och istället så går det här, paketeras och går till räkodlingar runt om i Sydostasien. Och sen kommer det hit. Det här är bara en repetition av det vi sa. Jag hoppas att ni alla såg textningen. En sak man kan poängtera här är just de oacceptabla arbetsförhållandena. Folk blir slagna, till och med skjutna. Det ska inte förekomma. Ja, så här ser det ju ut sen då när det här mals ner. Idag så är det en tredjedel av alla fångster som mals ner på det här viset. Lite olika ser det ut. Det mesta av foderfisket är ett riktat foderfiske efter specifika arter. Men här är det alltså ett blandfiske där man naturligtvis tar de bästa arterna, men sen ungefär mellan 40-60% av arterna finns kvar, eller av fångsten går till fiskmjöl. Och alltså på global skala så är det alltså en tredjedel av alla fångster som används till fiskmjöl. Och det man ska säga här som är viktigt att komma ihåg är att det här fisket har inte ökat. Eller åtminstone är det lite svårt att säga, för det här blandade fisket i Thailand till exempel är ofta helt orapporterat. Så att det kan nog ha ökat fast det inte syns i statistiken. Men generellt så brukar man säga att trots att fisk, odlad fisk, produktionen av odlad fisk har ökat så enormt. Den har ökat jättemycket och den fortsätter att öka, om man förutspår att 2050 kommer vi behöva dubbelt så mycket odlad fisk. Redan så är det hälften av all fisk i hela världen som är odlad. Men fiskmjölsproduktionen har faktiskt inte ökat lika mycket. Och det ska man naturligtvis ge en eloge till den här odlingsindustrin. Att man använder foder mycket effektivare idag än vad man gjorde tidigare. Det finns andra möjligheter också att ersätta en del av det här proteinet med växtprotein. Det görs också mycket försök och liknande, och en del odlingar också där man använder till exempel restprodukter från etanol, man använder mikroalger, krill, det kanske inte är helt önskvärt. Man kan också ha animaliska biprodukter och alla möjliga saker. Och inte minst fiskrens, vilket används i en del norska, mycket bättre odlingar. Men det är fortfarande väldigt mycket av det här som används så här, och problemet är just det att man idag tar mer och mer matfisk, alltså man går till att använda arter som faktiskt nyttjas för befolkningen. Och detta sker då alltså nästan, väldigt mycket av det sker i fattiga länder. Och man använder matfisk och så mal man ner den och så gör vi matfisk. Och det är lite, man brukar säga att det här är lite som att äta tigrar. Om vi istället lät tigrarna äta kossorna så åt vi tigrarna. Och så tog vi kossorna från Afrika och så gav vi dem till våra tigrar och så åt vi tigrarna. Lite så. Det här är bara för att ge en liten bild av vilka arter det är som äter fisk. Det här fiskmjöl. Det här är just fiskmjöl. Här ser vi att räkor tar det mesta av fiskmjölet. Men det är lite olika. Så hade man visat till exempel fiskolja tar laxen naturligtvis den allra största andelen fiskolja. Eftersom de behöver väldigt mycket fett. Det vi ser här som är intressant är ju att här finns även tilapia och pangasius som egentligen är växtätare. Men för att göra det ekonomiskt bärkraftigt, för att kunna sälja för en hög produktion, sälja billigt och så vidare, så ger man dem protein. Och det är naturligtvis väldigt olyckligt. Ett fiske som skulle kunna vara ganska hållbart, istället då trycker man ner en massa fiskmjöl i det. Ja, nu är det ju inte bara jätteräkor det här handlar om, utan det handlar faktiskt också om lax. Och vi importerar alltså 31 000 ton lax till Sverige. Ungefär 3,5 kilo lax per person från spädbarn till gamling. Det är ganska mycket. Vi får 90% av det från Norge. Och Norge tar då foder från olika källor. Man tar mycket från Peru, en tredjedel tar man från Peru. Man tar också från Västafrika och andra. Och även norskt eget fiskmjölsproduktion. Och vi tittar i rapporten, eller jag gör inte det nu, men när vi tittar i rapporten så kommer ni se att rapporten även innehåller
en del om Peru och om det här fodret. Och det ni såg, den här filmen var faktiskt en liten förhandsvisning av en icke-färdig film. Det kommer en mycket bättre film ganska snart. Och, eller då, den är bra den här också, men det kommer en bättre film som är mer komplett, för den tar med även lax- och foderproblematiken, eftersom vi tycker att det hör ihop här. Och det är problematiskt. Senast igår så såg jag på peruanska nyheter. Anledningen att jag gör det för att vi har ett väldigt stort nätverk och vi stödjer också många organisationer i andra länder och bland annat i Sydamerika. Och då såg jag ett inslag i peruansk tv där småskaliga fiskare i Peru anmäler en stor del av foderindustrin, Chimbote, den största hamnen för foder i Peru, och säger att man rapporterar systematisk underrapportering. Och det är vad vi har sett där också. Man har jättemycket problem. Det är illegalt fiske. Det är på bestånd som inte kan utökas med en enda anchoveta till. Anchovetan i Peru är alltså världens största fiske. Och vi har även i Peru en befolkning som faktiskt inte får tillräckligt med proteinresurser som det är. Och idag så går så gott som all anchoveta på export som fiskmjöl. Så där har vi ett jättestort problem. Och hur reagerar då svenska återförsäljare på det här? Vissa livsmedelskedjor har gjort ganska mycket, kommit ganska långt. Vi är också bättre på att ställa krav när vi är i butik än när vi till exempel är på restaurang, det vet vi. Även om jag tror att, jag vet inte hur många det är av oss som ställer krav på fodret på den lax vi köper. Det är nog ganska få. Men just för den här studien skull så tänkte vi att vi skulle titta på restauranger. Därför att vi äter ganska mycket på restaurang. Och vi ställer inte så höga miljökrav på restaurang. Så tanken var att gå in och fråga 5 stora restaurangkedjor, vi valde de här, som alla serverar räkor, jätteräkor och lax. Och som har flera restauranger. Vi ser en del har till och med enormt mycket restauranger utomlands som Pizza Hut. Men även Vapiano har restauranger i andra länder. Och fråga dem vad de har för rutiner och vad de ställer för krav. Vad det gäller den odlade fiskens det foder. Alltså om de ställer krav i andra led så att säga. Och vad de har för överhuvudtaget kunskap och ja, lite vill vi också känna av vad de har för intresse av de här frågorna. För att komplettera det här så frågade vi också 12 grossister. Och de har också alla lax- och jätteräkor och många av dem levererar till just de här restaurangerna. Och kan vi säga att intresset var väl inte jättestort, framförallt inte bland grossisterna. Det var 10 av 12 som inte svarade på frågorna och då försökte vi ganska många gånger fråga upprepade gånger. 2 av de här restaurangerna gav inte heller några svar. De som gav svar visade att, eller deras svar visade att deras arbete är ganska så osynligt och man har inte jättebra koll på de här frågorna. Man ställer inga krav, man har inga rutiner för att förhindra den här typen av import av de här typen av arter. Men det har hänt en del sen vi började med den här studien och det är jätteroligt. Vi har Vapiano med oss idag här och få höra lite grann hur de ser på de här frågorna. Pizza Hut meddelade väldigt glädjande förra veckan att de tar bort alla räkor från sina menyer. Men om det nog inte är någon som har koll på det här, är det då det här vi äter? Och vad kan vi i så fall vi göra åt det? Om nu inte restaurangerna har koll, vad kan vi göra åt det? Nu kommer vi lite till så att säga, rekommendationerna för oss konsumenter och för återförsäljare. Och det är faktiskt så att vad det gäller fisk så ska man som enligt EU-regler kunna ställa krav på och få reda på vart fisken kommer ifrån. Och det funkar ju inte riktigt i det här fallet. Därför att de reglerna för, alltså det finns en förordning om illegalt fiske, den gäller faktiskt inte fiskfoder. Det betyder att man kan importera odlad fisk som är uppfödd på illegalt fångat foder. Och man kan sitta och äta den och ta in den till Sverige och importera den utan några som helst problem. Trots att vi har en EU-förordning, en förordning om illegalt fiske. Vi rekommenderar generellt att man äter betydligt mer grönt än vad vi gör idag. Det är liksom första rekommendationen. Men om man då vill äta fisk och skaldjur så finns det då hållbara odlingar. Och då ska man naturligtvis titta efter de här musslor och fiskar som inte har ätit ohållbart foder. Och det är naturligtvis då väldigt svårt att ta reda på vilka det är. Det får vi diskutera senare. Men man vet ju till exempel musslor, ostron, vissa fiskar och miljömärkt
fiskar har då odlats utan allt för stora problem. Och sen så gäller det då att hålla sig borta från jätteräkor. Det har vi sagt många gånger. Kan inte sägas tillräckligt många gånger. Men om vi då inte kan helt med konsument aktion på något vis få ordning på det här, så är det ju väldigt viktigt att de här frågorna adresseras politiskt. För är det så att det finns politiska regler, eller finns det regler inom EU till exempel, att den här fisken, det här fodret inte får komma in, ja, då behöver vi inte bekymra oss så jättemycket för det. I alla fall inte vi konsumenter. Så att hur hindrar vi då att det här kommer överhuvudtaget in i Sverige och inom EU? Och vi ser väl två möjliga verktyg som kan användas. Det ena är då den så kallade EU-förordningen, förordningen om illegalt fiske, som alltså idag inte inkluderar foderfiske. Den ska inte revideras förrän 2013, men då hoppas jag att det här kommer upp som en fråga, om inte tidigare. Den andra möjligheten är så att säga inom ramen för fiskereformen. Idag så finns det, inte inom fiskereformen, men det, inom fiskepolitiken, men det finns andra ramverk som gör att vi kollar hygien där fisk produceras. Vi kollar kvalitet på den fisk som kommer in. Men vi kollar alltså inte om den är hållbart fiskad. Vi kollar inte om den sker i brott med mänskliga rättigheter. Och det här måste man titta på. Och det finns öppningar för det här inom den här så kallade marknadsförordningen, reglerna om marknad och import. Och det här är en fråga som vi fortsätter att ta både, så att säga, mot konsument och politiskt. Den 20 mars ordnar vi i Bryssel ett seminarium på just den här frågan, marknadsförordningen. Och där står som värd rapportören för marknadsförordningen i fiskeriutskottet och rapportören för hela reformen från utvecklingsutskottet. Så att det här är naturligtvis jätteviktigt, och det ska bli jättespännande att höra hur våra politiker gäster idag, vad de har att säga om det här. Tack så mycket. Bra, tack så mycket. Vi ger en applåd. Och då säger jag välkommen till landsbygdsminister Eskil Erlandsson, som kommer att prata om det här, kommentera filmen och de här frågorna. Välkommen. Tack så hjärtligt, mina vänner. Det är trevligt att få möjligheten att vara tillsammans med er en stund den här vackra vinterdagen. Hörrni, mitt motto det är att vi ska bruka utan att förbruka, och jag hoppas att ni alla känner till detta mitt motto. En förutsättning för att det ska vara så, det är ju att vi har sunda ekosystem. Fisk är, som jag ser det, klimatsmart proteinkälla när det gäller livsmedelsproduktion, och dessutom så kan vi väl alla konstatera att fisk dessutom är gott och nyttigt. Och för mig så är det självklart att det ska finnas fisk tillgängligt för oss som är konsumenter, och det är vi ju allesammans. Redan när jag tillträdde 2006 så har jag verkat för att vi ska ha ett hållbart fiske och vattenbruk på alla nivåer. Och jag kommer fortsätta att verka för detta. Men jag har också verkat för att få effektivare och tydligare, men också enklare regler och riktlinjer runt fisket. Och även om jag nu inte ensam kan ändra EUs fiskepolitik över natt i varje fall, så vill jag påstå att Sverige har haft en avgörande betydelse i ett antal fall. Vi har till exempel, tycker jag, på det stora hela kommer till rätta med det illegala fisket efter torsk som vi hade frekvent i Östersjön tidigare. Och vi har fått ett fredat område i vårt närområde som vi kallar för Kattegat, för att ge torsken en möjlighet till återhämtning. Och nyligen så kom vi överens, vi som är nordister med Danmark och Norge, kring att få bort det utkast som finns utav fisk i våra vatten, och i det här fallet i Skagerrak, inom en nära framtid. Jag kommer även när det gäller vattenbruket att verka för effektiva, tydliga och enkla regler som ger ett hållbart vattenbruk både i Sverige, inom den europeiska unionen, men förstås också globalt. Men låt mig också göra klart för oss att jag tycker att vattenbruket ska ha mitt och andras fulla stöd. För det gynnar nämligen landsbygden. Och rätt genomfört
så finns det goda vinster att hämta, såväl ekonomiskt som socialt och miljömässigt. Alltså vattenbruk är, säger jag, en framtidsnäring, och Sverige har med den rika tillgång på vatten som vad vi har goda naturliga förutsättningar för att vattenbruksverksamheten ska växa i vårt land. Men som sagt, det ska ske på ett reglerat och hållbart sätt och ingenting annat. Och det finns några utgångspunkter som jag tycker är viktiga att ta avstamp i när vi pratar vattenbruk och fisk som livsmedel. För det första, idag så hotas en mängd bestånd som vi har i våra vatten i haven av utfiskning. Och det är ett överutnyttjande som inte är hållbart på sikt. Detta understryker, tycker jag, uppgiften och behovet utav att vi får ett hållbarhet när det gäller både fångstuttaget utav fisk i havet och fångstuttaget vad gäller nyttjande för vattenbruk. För det andra så är det att konstatera att konsumtionen av fisk ökar i världen. 2009 så konsumerade mänskligheten 117 miljoner ton fisk. Och i Sverige konsumerades det i handelsledet för ungefär 10,3 miljarder fisk. Kronor pratar jag om nu alltså. Varje år så har konsumtionen ökat under 2000-talet utav fisk. Och med det här så vill jag säga att vi behöver vattenbruket för att vi i framtiden ska kunna äta fisk. Och det tror jag vi vill allesammans. För det tredje, vattenbruket står för nästan en femtedel av EU:s fiskproduktion och sysselsätter 65 000 människor. EU:s produktion har dock varit mer eller mindre konstant sedan år 2000, medan den i övriga delen av världen som visades på filmen har ökat med ungefär en tredjedel. Siffror från FAO, alltså FN:s livsmedelsorgan, visar att vattenbrukets andel av världens fiskproduktion har ökat kraftigt och den utgör nu runt 47% av vår konsumtion. Men globalt sett så har alltså EU bara 2% av världens produktion. Och här finns alltså en potential, säger jag, att växa och skapa fler arbetstillfällen, speciellt i glesbefolkade delar av den europeiska unionen och Sverige. Jag är väl medveten om de globala problemen som finns emellertid runt vattenbruket. Vi arbetar därför på flera plan för att åstadkomma förbättringar. Till exempel genom den världsomspännande organisationen som heter FAO. Där vi hela tiden arbetar för att uppnå förbättringar och riktlinjer för världens länder och aktörer i det här sammanhanget. Men vi politiker kan bara göra vår del i de utmaningar och de problematiker som finns på det här området. Ansvar måste också tas av producenter förstås, men också av oss som konsumenter måste vi lägga ansvar på. Likväl som på handel och den näringsverksamhet som finns inom restaurangsidan. Annars kommer det inte att gå att skapa de här hållbara systemen från nätkasse till matkasse som vi alla är övertygade om vill uppnå. Det räcker dessutom inte att det sker bara i Sverige, utan det här måste ju ske globalt, för annars når vi inte det mål som vi vill uppnå. Konsumenternas möjligheter att fatta väl underbyggda val när det gäller livsmedel är också centralt för mig. Det är en central del i mitt arbete och min vision omkring Sverige, det nya matlandet. Väl underbyggda val som vi vill att konsumenter ska göra kräver ju information. Information på ett enkelt sätt, på en etikett som ger insikt, kunskap och också därtill en vilja att vilja veta för konsumenternas del. Jag tror att Sverige kan bli ett föredöme vad gäller ett hållbart vattenbruk. Där vi skapar system som innebär att vi inte tar upp mer vilt fångad fisk än vad vi producerar i våra vatten. Men vi tillsammans kan visa upp svenska vattenbruksprodukter med hög kvalitet i alla avseenden. Så kommer produkterna att bli
efterfrågade både här hemma, alltså nationellt likväl som internationellt. Vad gör jag då och mina kollegor för att stärka den nationella vattenbruksnäringen? Ja, under 2007 så tillsatte regeringen en särskild utredare för att analysera förutsättningarna för att få bort, men också identifiera de hinder som finns, få bort hinder och identifiera hinder som finns för att vi ska få ekonomiskt och ekologiskt bärkraftiga vattenbruksföretag i vårt land och för att kunna utveckla det i Sverige. Den här utredningen överlämnades till mig under 2009. Och utifrån den utredning som överlämnades 2009 så har Jordbruksverket nyligen redovisat ett regelförenklingsuppdrag där man har föreslagit ett antal konkreta åtgärder med en tydlig ekosystemansats för att stärka ett hållbart nationellt vattenbruk. Och med start föregående år, alltså 2011, och under de kommande 3 åren så satsar sammanlagt 28 miljoner kronor från regeringens sida på vattenbruket, det vill säga 7 miljoner kronor per år under 4-årsperiod. Och det är medel som kan bidra för att stärka medfinansiering i det fiskeprogram som finns inom den europeiska unionen. Vi har också medel till Jordbruksverket för att koordinera arbetet med att skapa goda förutsättningar för vattenbrukets bedrivande, likväl som SLU arbetar med fiskavelsfrågorna, alltså få fisk som växer bra och är friska. Slutligen, för att komma till punkt, så vill jag återigen understryka att jag både nationellt och internationellt jobbar för ett hållbart och kvalitativt vattenbruk som bidrar till att skapa jobb och företagande i hela landet. Produkterna och produktionen ska ske på ett miljömässigt, etiskt, socialt och ekonomiskt hållbart sätt samt möta de krav som vi som konsumenter ställer på de här produkterna. Tack för ordet. Då, varsågod, Åsa Romsson, språkrör, Miljöpartiet. Oj. Tackar. Kul att vi är så många här. Men hade man ätit lunch på med en konventionell sushi med odlad lax och jätteräkor, då hade man kanske satt den i halsen. Jag tror att det var tidigt seminarium, eller kanske bra att vi blir lite omskakade ibland. Och det är bra när sånt här material kommer fram. Vi kan väl konstatera att fiskefrågorna och det stora problemet med utfiskning av världens hav, jag skulle vilja säga över en tidsperiod i Sverige i alla fall, att den medvetenheten om de ofantliga problemen har ökat. Från när Miljöpartiet stångade sig relativt blodig i en regeringsförhandling för ett antal år sedan om ett torskstopp för fisket i Östersjön, med en otrolig oförståelse för att man skulle bry sig om det som var under vattenytan och att det liksom, att det var en vattenskog, att det var ett biologiskt mångfaldsområde, ett ekosystem att ta upp på den politiska agendan. Där har det hänt ganska mycket. Och det har hänt i brett över den politiska paletten, ska jag säga, för att adressera jordbruksministern. Där i många av de målparagrafer och sånt som du, Eskil, pratar om, så tror jag att vi är mycket mer idag överens om den här problematiken än vad vi var i Sverige för ett antal år sedan. Där vi inte har kommit lika långt inom samsyn och där vi har svårt att greppa, det är lite av det som är fokuset i det ni lyfter upp i den här rapporten. Det är att Sverige också har ganska stora avtryck i både på miljö och klimat i andra länder genom vår konsumtion. Och vi kan vi säga att ganska handfallna från den politiska planen, om man ska vara både självkritisk och reflekterande över vad politiken i Sverige kan göra, så står vi ganska handfallna i regler och verktyg, politiska verktyg, för att möta det som jag ändå känner starkt, ett ökat tryck från
oss medborgare och konsumenter, att vi inte vill bidra, att vi kollektivt med vår vardagliga liv är med och förstör så stora delar av miljön i andra länder. Och här är ju fisket en väldigt bra exempel. Men dessvärre är ju inte det enda. Vi har ju på ska vi säga, landlevande sidan på köttproduktionen en liknande problematik. Där så att säga, vi kan diskutera jättemycket när det gäller själva, vi har kommit långt när det gäller, får man säga, etiska krav på själva djurhållningen i Sverige. Men vi diskuterar inte vad konsekvenserna i det biologiska ekosystemet i regnskogen är när det gäller importen av sojaprotein för fodret. Så att det är någonstans en blind fläck. Och jag pratade med Isabella Lövin precis på vägen hit för att uppdatera mig på hennes arbete när det gäller fiskereformen av EU. Därför att det här är ett arbete vi till stora delar måste sköta i de EU-samtalen. Och då konstaterar vi bara att det här med foder, det är fortfarande ett hål. Så. Det är ett hål i regleringen och det är någonting som de jobbar och sliter med. Och det är väldigt skönt att ni också ska ha möten med rapportörerna nere i Bryssel. Jag tror att det är en viktig plattform att hantera. Det vi ser i den plattformen är ju att ett bra initiativ och ett steg som är på väg framåt som också Eskil nämnde kring, som vi är väldigt överens om att det är viktigt att ta när det gäller förbudet mot utkast, att så att säga inte få till fiskehanteringen på det sättet att det inte lönar sig för fiskarna att fiskarna som sitter i båtarna att lämna och förstöra en massa fisk på vägen, utan man faktiskt måste redovisa allting vid land. Men här har vi ett stort problem när det gäller problematiken kring foder som vi ser. Och det är att man nu håller på att lägga in pengar i marknadsdelarna av EU-systemet för att skapa en marknad för den fisk då som kommer komma in. Och det här är livsfarligt och blir ju helt förfelat. För reformen för att förbjuda utkast, den är ju menad till att verkligen driva på fiskeverktygen och fiskemetoderna till att inte ta upp förbjuden fisk. Att inte ta upp småfisken, skräpfisken, all den fisk som jag såg i en rapport här, man visade tydligt hur ekosystemen behöver för att fungera. Save one third for the bird. Alltså, det är inte bara vi som ska leva på de här fiskarna. Det är inte bara vi människor som ska ha livsmedel och utkomst på det som lever i haven. Och då är det jätteviktigt att hålla i där. Så det är ett medskick som jag skulle vilja rikta till dig, Eskil, att du tar med dig och bevakar att den här reformen som i stora delar är bra med utkasten får inte förfelas med att vi då skapar en marknad för ökad, att det helt plötsligt då blir lönsamt att faktiskt ta in det som man inte får fiska upp. Så det är flera delar. När det gäller vattenbruk så finns det en fantastisk potential både i en bra livsmedelsproduktion och i regional differentiering i företagande och utkomster. Det går att göra hållbart, men vi ser ju vad vattenbruk kan leda till i form av att just ställa kravet och ögonen på leden bakåt och leden utanför Sverige. Så här får man så att säga titta på att svenska regleringar ska fungera i ett globalt ekologiskt perspektiv. Inte bara snäva in det i de lokala delarna och absolut inte göra om de misstag vi har sett i stora och långa projekten i Norge. Så att säga. Där har man ju fått, även fast de har liksom fantastiska naturförutsättningar för fiskebruk, de har vi, så ser de annorlunda ut i Sverige. Och här behövs det hård reglering. Och det är väl ytterligare ett medskick jag skulle vilja göra. Där känner vi viss naivitet om man tittar i det europeiska perspektivet kring vattenbruk. Att ja, men det är liksom bara främja. Och så tänker man inte på att blir det här förfelat? Blir det här köttätande fisk så måste man tänka på de andra leden. Medan däremot det är en helt annan sak om vi pratar till exempel musselodlingar och sådana saker. Att hitta de här win-win-situationerna. Så att här krävs det ju att man är med och är aktiv. Har en aktiv politisk reglering och inte förfelar den goda potential som finns i vattenbruk. Så där vill jag gärna att vi fortsätter ha en god diskussion. För det är någonting som växer i Sverige, någonting som kan växa. Och med rätt regleringar så kan det också bli ganska bra. Jag ska stanna där så att ni hinner få lite diskussion. För du vill ställa lite frågor också till oss. Tack så mycket. Åsa, du kan stanna här. Eskil, du kommer upp. Tack så mycket för presentationerna. Och jag har några frågor som jag skulle vilja ställa här och höra hur ni resonerar. Eskil, du tog upp
Sverige kan bli ett föredöme. Och du sa ungefär att det handlar om att inte ta upp mer än vad vi själva producerar. Och det som den här rapporten... Haven producerar. Ja, haven producerar. Ja. Och den här rapporten och väldigt mycket forskning visar ju att om man tar den norska laxen till exempel som uppföds på foder från olika delar av världen, Peru lyfter vi fram i rapporten, så stoppar man in mer än vad man får ut. Hur ser du och Åsa, hur ser ni på en sån produktionsform när vi har en situation som ni också bejakar, problembeskrivningen, att vi har kraftigt överfiske, fiskkonsumtionen går upp och samtidigt så stoppar vi in mer resurser från haven än vad vi får ut med vattenbruket. Ska man ha en sån produktion överhuvudtaget? Räkorna drar mest foder, laxen ligger trea här. Man lägger in väldigt mycket och får ut väldigt lite. Det ökar ju svårigheterna hela tiden. Det driver på utfiskningen. Det löser inte något problem vad gäller bristande utbud och ökad efterfrågan. Det förvärrar den situationen. Sen kommer ni säkert säga att man kan säkert göra på annat sätt. Men om vi lämnar det för stunden. Den produktion som sker idag. Ska man acceptera den? Eskil Erlandsson. Det är ju en etisk fråga du tar upp tycker jag kring att låta någon annan äta det vi skulle kunna äta. Så har ju mänskligheten agerat sedan vi började idka den matproduktion som vi nu är i. Och mitt svar på din frågeställning är att i första hand ska vi ju självklart använda sådant som inte vi primärt kan använda som människoföda när vi föder upp djur eller fisk. För det är samma problematik runt djuren. Jag ser ju hellre att man använder det som vi kan använda som matproduktion, att vi använder det i första ledet själva så att det inte går igenom den här processen som gör att man måste stoppa i dubbelt så mycket för att vi ska få ut det som minst dubbelt så mycket. Som men på, om man tänker kött, då finns det ändå diskussion om en hög köttkonsumtion är varken bra för klimatet i världen eller för hälsan och att det kanske är rimligt att minska den eftersom de också använder väldigt mycket foder och därmed stora gröna ytor som vi behöver fiber, energi och mat på annat håll. Ser du samma diskussion att den kan komma fram på fisksidan? Att vi faktiskt måste gå ner i fiskkonsumtion för att klara den här ekvationen? Ja, på sikt gör jag ju det för att vi har ju ett behov utav, som brukar sägas, en dubblering utav vår matproduktion i världen till 2050. Ja, det finns lite olika siffror men jag tror forskningen har kommit fram till 2050 nu. Och då kommer vi ju att få de här diskussionerna i en rimlig och nära framtid, tror jag, kring vad kan vi unna oss att äta egentligen. Det är jag säker på. Men redan idag tycker jag faktiskt det är en etisk fråga det här om man ska ge till djur som vi själva föder upp det som vi skulle kunna äta själva. Men det finns en än värre problematik som vi också vill lyfta och som tack och lov äntligen har kommit på debatten, och det är ju all den mat som vi slänger. Alltså det är ju alldeles förfärligt tycker jag att vi per person slänger den enorma mängd mat som vi skulle kunna äta dagen efter om vi nu lagar till för mycket vid vår spis. Åsa Romsson, vad säger du om lax- och räkproblematiken? Ska vi acceptera den typen av produktion som tar ut mer ur haven än vad den ger på tallriken? Nej, i praktiken inte. Och där kan man väl säga att det finns också skalor. Alltså ju resursintensivare någonting är, desto sämre är det ju. Därför att det ger färre människor, färre proteiner till ett oerhört högt pris. Och det är ju inte bara resursfördelningen här med att de här arterna äter i behov av fiskmjöl från andra då. Hur skulle du vilja som politiker hantera en sån situation? Så räker är, jag tror att den diskussionen har varit också viktig att se. Att räker finns det idag inget hållbart sätt att jätteräker finns det inget hållbart sätt att producera på. Därför så ska vi inte acceptera det alls. Medan däremot odlad lax, den har ju börjat komma. Och jag har inte detaljkoll på kriterierna för en miljöcertifierad norska odlade laxen till exempel. Om de har hittat vägar som också kommer åt resursproblematiken. För det är egentligen två delar. Det ena är ju att vi har sett att odlingar
utsläppsminskningar har haft enormt lokal förstörelse och föroreningar och sådana saker. Det har vi haft problem med i Sverige också. Inte minst i lax. Vilken är politikens roll här? Politikens roll är ju precis... Vill du förbjuda jätteräkor? Jag skulle gärna förbjuda jätteräkor. Men, norsk lax? Men, nej, det skulle jag inte göra. För att det ser ut som att det finns metoder. Alltså det där handlar ju alltid om graderna så att säga. Går det att pressa fram? Det ska ju vara så att säga, när vi pratar ekonomiska termer, så ska det vara dyrare att göra det som är resursmässigt sämre. Och då är naturligtvis köttätande fisk sämre än det vegetabiliska. Kan vi antingen regelverk, och det tror jag kanske är lättare på det här stället, eller ekonomiska styrmedel, styra så att vattenbruket ut... Liksom där det finns den här positiva win-win-situationen, som är musslorna och sånt, där ska det vara oerhört enkelt. För fråga är båda om, medan däremot om det de politiska... negativt ska motverkas. Och de politiska redskapen, marknadsförordningen... Det som förstörs ska förbjuda. Marknadsförordningen pratar ju om hygien men inte hållbarhet. Han pratar om säkerhet för konsumenter men inte säkerhet för den burmesiska immigrantarbetare som blir avslängd av båten i nationalparken i Thailand för att han inte accepterar en låg lön. Finns det skäl att utveckla och stärka de här regelverken? Det är samma sak med spårbarheten på bakom fodret. Hur ser du på det, Eskil? Alltså det generella svaret är ja, det pågår ju diskussioner i internationella organ hela tiden kring, om jag nu exemplifierar, barnarbete. Det pågår diskussioner omkring hållbarhetsaspekter och så vidare. Och hela tiden så blir det ju en spiral uppåt, tycker jag, vad gäller regelsystem och så här vidare. Samtidigt som den utvecklade världen, och dit vill jag ju räkna den europeiska unionen, ganska rejält försöker hjälpa den mindre utvecklade delen av världen att implementera de här systemen. För jag tyckte det var ganska illustrativt på den här filmen att ja, det finns regler, men man följer dem inte. Mm. Det fanns en 3-kilometers gräns, om jag förstår filmen rätt, för det småskaliga fisket. Men det är ingen som bryr sig om det. Ja. Men just den här frågan om spårbarhet, du pratade om vikten av, som en av dina punkter, vikten av att konsumenterna ska kunna göra väl, ja, fatta välinformerade, ja, beslut. Ja. Skulle du vilja verka för att man får spårbarhetskraven på foder? Vi har inte det idag, vi har det på... Alltså jag vill inte svara specifikt, för det finns säkert en mängd hinder och problematiker som måste genomarbetas och genomlysas. Men rent principiellt? Men alltså principiellt så ja, jag vill ju se den upplysta konsumenten som gör det egna valet. Och då kräver det ju att du har upplysning på förpackningen. Även kring foder? Det är ju hela vägen, likväl som vi måste ha upplysningar om vi nu är allergiska emot någonting och så vidare och så vidare. Ja. Och så? Ja, jag tycker det är självklart. I konsumentledet är det fullständigt självklart att vi ska ha den spårbarheten. Därför att det ligger i linje med all konsumentlagstiftning så att säga, att man också ska ha rätt att ställa. Och då finns inte det någon hinder att börja ställa krav på leden bakåt. Så att säga. Däremot finns det då internationella problem med, och där står vi på lite olika sidor. För i den gröna rörelsen så anser vi att det är oerhört viktigt med bindande ansvarskrav också på verksamheter i andra länder internationellt. Så att säga. Blindande koder, inte bara de här frivilliga code of conduct som man håller på med. Det handlar om har ni lagt den några konkreta förslag härifrån? Barnarbetet är ju faktiskt, där har vi en internationell konvention. Det är förbjudet i världen, men det är fortfarande inte implementerat därför att vi är flata när vi använder de här produkterna i Europeiska union. Har ni lagt förslag på det här området, eller hur skulle vi se förslag växa fram, vad handlar till exempel spårbarhet bakom fodret? Ja, den här skuggan, hur skulle man göra? Ja, där är vi fortfarande i insamlingsskedet för att så att säga få de konkreta förslagen, men inom reformen för fiskeripolitiken så vill vi definitivt utöka och försöka täppa igen hålet som vi anser att det här med foder och som ju faktiskt är egentligen hela ekosystemansatsen. Och det var ju den polemik vi hade när det gällde utkastavtalet nu med våra nordiska grannländer. Det var just det att, ja, är det bara då utkast, ska man bara redovisa andra fiskar? Ja, vi tycker ju man ska redovisa andra djur. Därför här handlar det om att man är inne och är verksam i ett ekosystem där vi är inte den enda parten. Vi är inne i ett system som inte bara står och producerar. Det är ingen åker. Havet är ingen åker som liksom levererar det vi har odlat där, utan det är en
skog där vi är inne och plockar frukterna. Då ska vi inte riva ner hela trädkronorna. Så i sammanhanget vill jag faktiskt gärna lyfta fram ett av fokusområdena i Matlandet Sverige, och det är ju att öka den svenska produktionen. Pratade jag mycket i mitt anförande här om jobb, men med en svensk produktion så får vi ju också lättare att uppnå det som vi alla vill uppnå, nämligen kontroller bakåt i ledet, samtidigt som vi får aktivitet och jobb i alla delar av vårt land. Eskil, skulle du kunna presentera den där svenska sushin med en mussla på från västkusten? Det var väl något. Göteborg har ju blivit matlandet huvudstad. De skulle kunna ta sig an den. Utmärkt. Ja. Jag tänker så, jag ska inte fråga om ni äter jätteräkor, för att det är fräckt att fråga dem som förstås redan avstår från det med en sån sak. Men eftersom vi nu har er här, och jag vet att du var i utskottet i morse också, ganska tidigt också, läste på Facebook igår. Så vet jag att det kom upp en fråga här, så att jag måste lyfta den, eftersom foder kommer även från Marocko och hamnar i norsk lax och på våra bord sen indirekt då. Och nu kom den här frågan, jag har framför mig EU-kommissionens förslag på att faktiskt EU ska acceptera ett nytt fiskeavtal med Marocko, vilket man tidigare sagt nej till från en rad olika håll, inklusive från Sverige. Och ni hade överläggningar om det i utskottet, och det bidrar också till den här foderproblematiken, särskilt i ett land då som har ockuperat ett annat land. Eskil, hur ser du på utvecklingen av det här? Tycker du att EU ska gå in i ett nytt fiskeavtal med Marocko? För det kopplar till även foderfrågan. Det finns en stor MR-fråga. Det vi från svensk sida vid ett flertal tillfällen har sagt nej till, det är ett avtal med Marocko som kränker den västsahariska befolkningens rättigheter. Det som nu är föremål för diskussion, det är om EU ska inleda förhandlingar med, det är alltså inget avtal som ligger nu för närvarande, för det finns inget avtal att ta ställning ja eller nej till, utan det är om man ska inleda förhandlingar där man tar hänsyn till det som Europaparlamentet krävde när de sa nej också, precis som Sverige sa, nämligen den västsahariska befolkningens rättigheter och den internationella rätt som finns. Och därtill så är det ju tillagt, och det brukar vi lägga till numera i alla de här avtal som finns emellan olika länder, att det ska vara beståndsuppskattningar och det ska vara fiskbara bestånd, och befolkningen ska ha sina rättigheter och så vidare och så vidare och så vidare. Det är det, och det tycker jag att precis som en bonde arrenderar en åker utav en annan bonde eller markägare, så tycker jag att man kan diskutera om man med de förutsättningar som finns ska ingå ett sådant avtal eller inte. Det tycker jag mycket väl man kan göra. Men alltså, jag vill klargöra starkt att det finns inget avtal att ta ställning till. Utan sen, det är bara om vi ska bara diskutera. Men du är beredd på att börja den diskussionen? Att börja diskutera, ja, det tycker jag man ska göra. För jag vill inte på förhand säga nej, vi ska inte diskutera med dig. Alltså det tycker jag är principiellt fel. Ja, nej, vi hade ju en reservation mot det här, eller muntligen beroende på vilken form ni hade utskottsdiskussionerna i morse. Av skälen att Marocko, alltså det fiskeavtalet, det här är ju protokoll under fiskeavtalet, eller hur? Mm. Alltså det finns ett ramavtal, och det är förhandling om ett nytt protokoll. Nej, det är ett nytt avtal. Det är förhandling om ett nytt avtal, för de är lite olika de där delarna. Mm. Och jag såg inte handlingarna i morse. Men det är fortfarande, ja, det är väldigt enkelt att det blir ett kryphål runt den väldigt tydliga markering som, och kanske lite oväntade, men vi firade med tårta kan jag säga, att EU-parlamentet faktiskt satte ner foten, och från partigruppen och alla svenska ledamöter, så vitt jag vet, var väldigt tydliga med att det förslag som fanns tidigare var helt oacceptabelt. Mm. Det här riskerar att bli ett kryphål runt det, både på fodersidan men framförallt för att man går runt och inte, man måste börja med att lösa konflikten med Västsahara. Sen kan man hitta avtalformer där. Sen kan vi diskutera andra avtal i leden där det finns regimer som går att prata med, att man kanske borde reglera till exempel fisket bredare och även ta in foderdimensionerna i de avtalen. De finns ju inte speglade i någon större utsträckning i de avtalen. De handlar ju ibland enbart naturligtvis om tonfisk. När vi försöker titta på avtalen så brukar det vara så att vi inte får det. EU-kommissionen lämnar inte ut avtalen utan att man hotar med att gå till domstolen eller till och med inleder en sån process, och då kan man få ut några avtal. Men utvärderingarna kring avtalen och så vidare,
de får vi inte se. Eskil, tycker du det när vi var i, som Kajsa nämnde, när vi var nere i Västafrika i november, så kustbefolkningen, fiskarsamhällena, vet inte vilka som fiskar, de vet inte hur mycket som fiskar, de vet inte vad man får betalt, de vet inte var pengarna går, de vet inte kvoterna, de vet i stort sett ingenting. Och även om man frågar folkvalda politiker, i den mån det finns folkvalda politiker i de här länderna, så vet de heller inte särskilt mycket. Och EU är involverad. Hur ser du på den typen av... Transparens är ju en svensk övergripande jättestånpunkt. Mm. Klart det ska finnas transparens, så att du och jag och alla andra ska kunna ta del av det som offentligheten slutar avtal omkring och liknande. Det brukar ju vara en gemensam förkvittera. Det tror jag inte någon svensk politiker säger någonting. Även gällande utvärderingar av avtal som kommissionen gör. Det finns ju alltid undantag som bekräftar regeln, för det är precis som tyska grammatiken, det här med militära hemligheter och sånt där. Va? Men det gäller ju inte det här. Det gör det inte. Och men trycker ni på det, Eskil? Vi hade ju problem med de här tidigare avtalen också. Till slut fick ju ditt departement ut, och på det sättet fick vi också tillgång att se utvärderingarna. Det är ju ett bevis på att vi trycker på. Enskilda fall. Jag tänker rent generellt. Alltså, vi får ni se utvärderingarna? Är ju mycket. Får ni se utvärderingarna av fiskeavtalet? Vi får ju se utvärderingarna. Ja, det är ju ett fast bevis på. Fast det har ju varit svårt. Vi fick ju bordlägga flera gånger. Vare sig ni eller vi hade sett utvärderingarna. Sen fick vi ju se dem. Ja. Men får vi se dem då också? Ja, det är ju alltid en sekretessbedömning. Alltid en sekretessbedömning, men i de fall som har varit aktuella, vad jag nu känner till, jag måste lägga till den reservationen för det är inte säkert jag känner till i alla fall, men därest de har kommit in i det svenska offentliga systemet så blir de ju öppna. Det var vår bedömning, så vi släppte dem till de som frågade oss. Vi ska göra ett test på den saken framöver. Har ni några avslutande uppmaningar nu till de som följer oss på nätet här? Eskil, Åsa, vad skulle ni vilja säga att de som konsumenter ska göra vad gäller foder och lax och räkor? Jag tycker det vi framförallt alla som konsumenter ska göra, det är att äta upp den mat som vi inhandlar och lägger i våra kylskåp eller skafferier. Och inte slänga så förfärligt mycket mat. Det gäller fisk, men det gäller allting annat också. För jag blir bedrövad varje gång som jag ser siffror på hur mycket vi per person i den utvecklade världen gör oss av med, och som blir ett miljöproblem å andra sidan i den änden, så att säga. Låt oss börja med det, och det inkluderar fisk. Mm. Tack så mycket. Åsa? Nej, jag tycker att vi måste liksom känna att vi nu tar steget från att bara när vi går i affären titta på kravmärket på morötterna eller potatisen eller något sånt, och verkligen ta med oss det här. Lunchrestaurangen, ställ frågor! För att det är enda sättet att trycka på från konsumentledet på. Och jag tror att vi har varit, precis som du sa, naiva när det gäller restaurang. När vi går på restaurang, då har vi plötsligt inget samvete. Men det har vi. Där är det dessutom faktiskt kockar som oftast bryr sig och blir glada att få frågor. Det är i alla fall min upplevelse när man väl ställer. Ni kanske kom så här lite kritiskt granskande och de backade lite. Så kommer man som restauranggäst och ställer frågor och förklarar varför man är undrande, så är de allra flesta krögare faktiskt intresserade. Och jag vet många ställen här omkring och där man lätt kan få sin sushi utan vare sig rätt räker eller icke kravmärkt odlad lax. Mm. Tack så mycket för det. Vi ska snart ha Naturskyddsföreningens speciallunch här, och sen har vi kockar och restauranger och dagligvaruhandel och andra i en panel här. Vi ska berätta för er så ni slipper fråga vad det finns för mat. Men innan vi gör det så ska vi tacka Eskil och Åsa för att de tog sig tid och kom hit för kloka råd och rekommendationer och synpunkter. Tack så mycket. Tack för att du fick komma. Och... jag kan säga, jag stannar här under efteråt, för jag vill väldigt gärna lyssna på vad vi finns för i konsumentledningen, för där behöver vi fler konkreta tips också för politiken. Man får gärna stanna, men du ska också innan och Eskil få ett varsitt gåvobevis. Vi har nämligen en kampanj där, eftersom politiken inte skyddar ålarna tillräckligt mycket, så köper vi upp ålarna så att man inte behöver fiska upp dem. Så att vi ska ge en ål till Eskil. Du får inte äta upp den. Varsågod. Lovar. Tackar. Och vi ska ge en ål till Åsa. De kan ju bli så gamla. Sådär. De kan bli väldigt gamla. Och känner ni som faddrar? Ja, den kommer till att överleva mig, ser jag. Den var bara ett år denna.
Tack så mycket, och då är det lunch. Macka, och så samlas vi här igen ganska snart. Tack.